Hjärtligt välkommen till verklighets.fo. I det så får det göra gåvorna till mannen. Och du ska se om först ha en blusos du kan bruka. Sen kan du köpa iron-on transfer paper. Du kan köpa det av eBay eller bygga på Runavik. Och här är gåvelen så det är bara för känna. Så ska du välja där en mynt. Som kanske du görs att helt nästan mer personlig. Jag har valt här att göra ett inspiration från de enska åradersen här. Och sen tror jag blåser att det skulle just språta någon och känna glädje. Kanske att det ideella till man har ju varit att det stod styrke och inte glädje, men ja, det blev det glädje. Min printer har inte något läckert det som det blev blå, men det gör inte att det är till en man tar blått där ligger. Du ska klippa allt ut och så lägga det av och struka väl halda av och gå 20 sekunder. Så det blir ordentligt fast. Så efter att allt det kommer av så ska du leta bluserna kölna och leta och sen kan du pilka papiret av varliga. Och sen är blusen så att säga lia. Och du kan packa omkring i ett skät som kanske håser eller shampoo i ett skät head and shoulders. Och så har vi en journal från bögarbundet vita någon. Tänk så att du köpa sorger i logos är det vers och det är så att Marilyn eller Bodgen eller Pappen tar kunskap noter i ett böner i halter ordentliga gåva. Så hejta värt här för det och Marta har blåsna fast mega väl så jag får point och gärna och jag helt faktiskt nästan cool. Haldi avfylja vi in till jolardik fun där klockan 6 öppnar vi en nya logo av verklighets.fo. Hemma sina dove verklighets.fo.